Magic Macaws har tappat lite från start, men han kommer igen här från inre spåret och är gåendes bra. Men även nummer två, Psas, går ju riktigt bra när de kommer in i springen. Men är det så att inre spåret har räddat Ole Goop, eller vad säger du, Göran? Ole Goop i ledning via tredje spår, avancerar 5 i sin step. Jag vill också för 9 La Sound. Men Ole Goop, han redde ut spetsfrågan och det var han säkert väldigt nöjd med. Han hade ju det bästa läget. De övriga behövde ta en längd. Nummer två, Psas, var ju nära på att lyckas, medan Jim Frick bakom favoriten nummer tre, Princess Space, tidigast gav upp och söker nu en fin position i andra spår. 12,5 första halvvarvet. Favoriten 3, Princess Space, i andra ytter utvändigt om ledaren 10, Pride Brother. Hur ser det ut när hästarna passerar dig, Hanske? 12,5 första 500 meterna är imponerande, inte så mycket. Banan är helt okej. Okay. Det är kanske så att Jim Frick lurar dem i alla fall. Han fick den perfekta positionen andra par utvändigt, och Princess Space, favoriten, är lugn och fin, och det är det viktigaste just nu. Linda? Jag håller med dig, Hanske. Jag tittar på Princess Space som ligger väl i hand för Jim Frick, och jag tror att han börjar avancera attack alldeles strax nu. Men även ledaren Magic Macaws ser väldigt fin ut, Göran. Från kön provar Tobin Jansson 11, Foolish Flake. De passerar 1000 meter efter 1:14,5. Är det för häftigt, Thomas? Det är inget dåligt tempo. Det har regnat en del och underlaget är inte blixtsnabbt, men det bär fortfarande. Ulle Goops häst fram i ledningen ser bra ut. Jim Frick bakom de tre, Princess Space, ut och provar nu. På gång i tredje spåret 3, Princess Space, med där bakom jätteskrällen 11, Foolish Flake. Men det är ledningen för Ulle Goop som har lett varje meter och loppet är på väg ut ur det sista kurvan. Han manar på sin häst. Han har rätt att vara trött efter den här häftiga öppningen, och är han inte lite slagen. Det är 10 Pride Brother som tar över för Åke Svanstedt. Kan Jim Frick och 3 Princess Space ge något? Nej, det ser inte så ut nu. Längst ut kommer ett hot. Det är 12 Macko som spurtar riktigt bra, men det är grepp för 10 Pride Brother som håller undan. Tredjans favoriten, seger för Åke Svanstedt. Hanske. Bättre än någonsin Pride Brother, som vinner säkert den här hästen. Men nu är det V75 och då är det inte lätt för en sån här ung och grön kille. Som tar det väldigt lugnt men får ändå en galopp och tappar väldigt upp många meter. Han ställer sig i trav först nu. Hur mycket han tappat? Det rör sig om 30-40 meter. Ja, till och med 50-60 meter. Naturligtvis kan den här fina hästen reparera det här och få anslutning till fältet igen. Men segerchansen är nog borta. Innerspåret ett, Fredrik Hamlet håller ledningen, pressas av 4 Nice Suit som tar över täten i mitten av första kurvan. 4 Nice Suit på Toton, så står den hästen i 56 gånger pengarna, så det är en riktig storrensare. Så är det galopp för 8 Pale Bocamon. 5 Jamil håller på att hitta rytmen men har tappat väldigt. Samtidigt är det körning av täten. Det är 2 King One som tar över täten, pressas av 11 Happy Rocket. Första halvvarvet efter 1:15,6. Det är hemmatränaren Leif Vitas i ledning med 2 King One. Hanske. Med väntad utveckling av loppet till att börja med. Jag tittar på Jamil som inte har hämtat in mycket av försprång, men å andra sidan är det på det sättet att tempot där framme borde gynna Jamil. Finns det några segermöjligheter för favoriten? Nej, det ser för svårt ut, speciellt som värsta motståndaren 2 King One är i ledningen. Linda? Ja, Lisa, vad säger du? Han börjar få anslutning till fältet nu. Ja, men det är ju chanslöst nu. Han har ju tappat för mycket. Det tror jag inte går. Göran? Leif Vitas på väg upp till 1000 meters passeringen. Klockan stannar på 1:17. Ja, det har ju lugnat ner sig nu efter den här, att man har kivat lite om positionerna. Jamil har kommit fram bra och anslutit till fältet som packas ihop nu, men det är naturligtvis fördel Leif Vitas som nu får sänka tempot och inte bli ansatt ett enda dugg just nu. I spåren avancerar Åke Svanstedt bakom 7 Hector Chill. Når upp snedutvändigt om ledaren. I rygg på ledaren 4 Nice You. Tredje invändigt 9 Iguana Swing. Tempot bedarrar här nu ganska kraftigt. 2 King One. Det är faktiskt en av de få hästarna som vunnit över den här distansen, 2640 meter. Från kön provar ett Fredrik Hamlet som har haft galopp. Det blir inte lätt för honom att komma tillbaka till seger. Det blir inte lätt för 5 Jamil. Nej, verkligen inte. Det är en optimistisk styrning av Bengt Egedaggert när han står på i tredje spår. Hanske. Tempot just nu inte bättre än 1:20. Jag tittar efter Jamil där Fredrik Pedersen kör invändigt. Har en mur av hästar framför sig just nu. Men fjärde par invändigt kan ju vara ett rätt drag också. Hur ser det ut bort hos Linda? Ja, Lisa, han sitter ju med hästar runt om sig överallt. Tror han kommer ut någonstans? Ja, det kan man ju bara hoppas att han gör. Han är ju tvungen att köra sparsamt eftersom han har lagt bort en del. Han kommer ut i andra spår nu i alla fall.
Göran. Nummer 5, Jamil Finn, finns faktiskt som sjätte häst och kommit ut i andra spår, har fritt fram. Första 2000 efter 1.17,5. Det kanske inte helt kört för 5 Jamil ändå. Faktum är att manövern som Fredrik gjorde runt den sista kurvan var lysande. Han hittade en snål väg runt halva fältet på insidan, ut i slagläge nu och attackerar. Och faktum är att Jamil ser jättebra ut, men kan vi verkligen begära att han ska ha kraft att vinna loppet? Han går enormt nu. Han kommer dånande runt sista kurvan, tar sig fram som andra och tagit upp jakten på ledande 2 King One som har fått strypa tempot. Men bra fart för 5 Jamil som kommer upp utvändigt, och redan här i upploppets början har han kopplat grepp. Fredrik Petersen, han är på väg mot sitt livs första V75-seger, och titta på 5 Jamil. Oj, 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 vilken häst! Ja, det här var en helt otrolig uppvisning. Tappade 50-60 meter och vinner nästan med lika mycket. Från start. Han har gjort det bara en gång egentligen på Kalmar midsommar söndagen. Då höll han ledningen från spår 1. Han försöker göra det också, men Big Alex startar också kvickt. Big Alex på väg att ta över ledningen från den här Jägermeister, eller? Ja, det fattas fortfarande någon decimeter här, och Olle Gupp kör allt han kan och lyckas få dit den yttersta av tåspetsar, och på det viset räddar han spetsstriden till sin egen fördel. Favoritspelarna kan andas ut, men det var kritiskt där. Ett här Jägermeister lyckades med hjälp av kurvan hålla ledningen. Ryck på ledaren i Demon Seed, andra ytter 5 Spader Madame, tredje ytter 7 First Lavec. Gick undan fram till första kurvan. Vi ska se vad klockan stannar på första halvvarvet. Ja, det är 1:10,5. Ja, och samtidigt som vi får ett riktigt skyfall här som på sikt kan göra den här banan ganska besvärlig. Men just nu perfekt underlag, och herr Jägermeister ser lysande ut trots den hårda öppningen. Får vi se nu om han har något svar när Master vi kommer upp utvändigt. Sällskap av Stig och Johansson utvändigt. Tempot bedarrar en aning. I tredje invändigt finns 6 Carl Otto. Fjärde invändigt 10 Cricks Hurricane. Sedan avslutas fältet av 8 Green Eggs and Pan. Olle Gupp, han fyller år på måndag, och han har ju alla chanser att ge sig själv en för tidig födelsedagspresent nu. Ja, den här herr Jägermeister har vi alltid ansett vara en väldigt fin häst, en lovande häst. Men han har verkligen hittat en ytterligare växel här nu, och jag tycker faktiskt att han ser ut att vara huvudet högre än de övriga. Första 1000 efter 1:13,5. Nu spöregnar det när hästarna går in i sista kurvan. En längs ledning för Mastery. I andra ytter 2 Big Alex. Men herr Jägermeister, han ser ju obesvärad ut än så länge. Han ser mycket fin ut, och det går upp. Kan ägna sig ut och titta sig runt och studera konkurrenterna. Se vad han har i rygg. Se vad han har ute i spåren. Se vilka hot som finns. Men jag tycker det ser bra ut nu när han kommer in på upplopp. Mastery har inte gett upp utvändigt längre ut. Försöker få Big Alex. I hellregnet leder herr Jägermeister mitt i banan. Försöker få Big Alex. Och utmanar här invändigt. Det är ett herr Jägermeister ordnar till mot mål. 1 eller 2. Herr Jägermeister håller ändå greppet in mot mål. Och han vinner om en knappt. Vilken härlig häst han är. Rick i vagnen, han får ta det lite lugnare den här gången, annars blir han utstörd. Det heter Linda Birk, dumma sig i starten, galopperar snabbt från springspår, är 6 Be Cool, 7 Jump in the River, även 4 Foxtail Jet kvick ut. Men det är Jim Oskarsson som tar hand om täten med 6 Be Cool. Galopp har vi för ett Linda Birk, 10 Duralex, även 9 Highline Elite, 8 Colette Drew. Ja, det har börjat ganska rörigt, och inte bara galopper utan en del störningar också, vilket har gjort att fältet har blivit rejält utdraget här, och lite körning var det visserligen om spetsen, men framförallt många kom på efterkälken utan egen förskyllan. I ryck på ledande 6 Be Cool finns 8 Colette Drew, första halvvarvet efter 1:15,5. Ja, det är en hård öppning som man har presterat där framme. Tittar man lite längre bak i fältet så ser man att Jim Frick och nummer 13 Anke Trott ansluter till fältet. Har med sig i ryggen loppets favorit nummer 12 Patricia Pritiel, Vejo Heiskanen. Så att nu börjar det formera sig. Till attack nu 2 Jungle Stig och Johansson. Attack även från 15 Socker Miss Fanny. 13 Anke Trott finns just nu som tredje häst i andra spår, där bakom 12 Patricia L. På gång via spåren 2 Jungle som nu är framme snett utvändigt om ledande 6 Be Cool. Kvar i spåren 15 Socker Miss Fanny, 1000 meter efter 1:17. Ja, det har varit en rejäl körning här nu, och vi konstaterar att Jim Frick inte har varit inblandad i något av den här körningen. Och det borde väl passa professor? Ja, våra hästar ligger i fjärde, femte och sjätte utvändigt, och det ser ganska bra ut faktiskt. Får de rygga på bortre lång så tror jag de är långt framme.
På gång i tredje spår nu Björn Goop med tre och Skana. Då får ju 13 Anki Trotten rygg och även 12 Patricia Pretty L ut på sista bortre långsidan. För att du får ju samtliga tre professorns idéer gå den tuffa vägen i tredje spår. Ja, men samtidigt så borde de ha krutet tårt här nu. Vi kan komma ihåg att de övriga har kört stenhårt och det verkar ju faktiskt som att så här dags vid loppet så ser det nästan ut som det är dags att lyfta på tupén för professorns analys. 500 meter kvar, ledande 6 Be Cool pressar och 15 Soccer Miss Fanny som ser pigg ut och är på väg att knäcka ledaren här. Hur går det för professorns idéer? 3 och Skana ser lite mör ut i tredje spår. Där bakom finns 13 Anki Trott och 12 Patricia Pretty L som nu angriper. Ja, faktum är att Patricia Pretty L är väl den som var professorns hästar som går allra bäst, men hade ju också längst fram och ja, det ser ut som att det kan bli kärvt. De ser trötta ut hela bunten. Det är 15 Soccer Miss Fanny som leder, så kommer Stig och Johansson med 2 Jungle. Långt ut i banan även 12 Patricia Pretty L. 2 eller 12. Det är 2 Jungle som har grepp, men 12 Patricia Pretty L spurtar bra. Vi hornar till 2 eller 12. Det är stenhårt på mållinjen och professorn, där satt den. 12 Patricia Pretty L. Är du riktigt säker, Göran? Knallhårt var det på linjen, jag håller med. Nummer 2 i V75-5, Kajsa Frick från springspår med 7 Dalsbolynet. Kommer iväg bra, men bra med också Örjan Kihlström bakom favoriten ett Lyckemin. Och han är kolossal startsnabb ett Lyckemin. Ja, då, det var ingen snack om saken här, utan Kajsa får backa ner som fjärde häst. Kan därifrån få en fin position. Men Stig Johansson vill absolut inte ha den så kallade dödspositionen med sin nummer 6. Klocksen tar upp rejält och nu får andra chansen att avancera. Snabba starter från tillägg av 10 Englisvarten och 13 Hegerapp. I rygg på ledaren hittar vi 3 Marosvarten, 3 invändigt 5 Pålsol. 10 Englisvarten kommer fram via tredje spår och ger därmed 7 Dalsbolynet och Kajsa Frick tredje ytter. Ja, en relativt bra position som egentligen borde ha varit andra par ytter, men i och med att Stig tog upp så hårt så kunde Olle Goop från tillägg krypa fram och överta med Englisvart. Första halvvarvet efter 1.24, Hanske. Vårt tempo där framme, perfekt start av Kajsa, Leif. Ja, det tycker jag. Hon träffar start perfekt och gick ner i rygg på Stig och ser tredje utvändigt nu. Så här långt ser det riktigt bra ut. Ser hästen bra ut också, tycker du? Det tycker jag. Kan hon rent av vinna? Nej, det är väl för mycket begärt, men att en framskjuten placering får vi hoppas på. Som Kajsa så, plats, Göran. Från kön påbörjar andrahandsfavoriten 11 Engsvarten, han har tack i tredje spår, men har ju väldans långt fram till täten. Det skiljer 30 och nästan 40 meter. Ja, jag tycker ändå att Örjan Kihlström har fått hålla ett tempo som borde passa Lyckemin väldigt bra här, och däremot skulle de övriga få lite knepigt. Varvet efter 1.24,5. Nu attackerar Kajsa Frick i tredje spår, finns som femte. Hur ser det ut, tycker du, Thomas? Ja, det var ju rätt att gå för de kom bakifrån, men det biter väl inte speciellt bra här för Dalsbolynet, men Kajsa jobbar på. Bättre biter det kanske för 4 Idenors Janne som är ute i fjärde spår. Där bakom finns andrahandsfavoriten 11 Engsvarten, men det är ledning för favoriten ett Lyckemin. Han har lett varje meter av loppet. Blir det seger för favoriten? Just nu tyder det på det, men om man tittar lite ut i spåren här så kommer de ju från alla håll och allt kan hända. 7 Dalsbolynet tröttnar. Ett Lyckemin leder, utmanas av 10 Englisvarten och Olle Goop som håller på att koppla grepp. Olle Goop som redan har vunnit ett V75-lopp utmanas nu av 3 Marosvarten och Jim Frick som kommer närmare och närmare. Långt ut spurtar även 9 Pelle Babs. 10 Englisvarten leder. Så galopperar Pelle Babs till 10 Englisvarten som vinner och Dalsbolynet blir oplacerad. 1140 meter bilstart, där släpper startbilen i väg hästarna. 7 Unik Ma tas lugnt från start, snabbast går det för 5 On Air som tar an om täten full av ett Turenips. Först i andra spår 2 Alf Blom, längre ut 6 Fuji och 7 Unik Ma får börja första kurvan i tredje spår. Ja, och Örjan körde nog så mycket han kunde, tog en chans att det skulle bli en lucka i fältet, men alla hästarna felfria och Örjan hängande där ute och nu har han alltså välja på att backa eller gå framåt. Backa är egentligen inget alternativ, men vägen fram till ett andra spår är lång och jobbig. Första halvvarvet efter, oj, det har gått fort, 1.10. Nummer 2 Alf Plomb har fått ta över till ledningen från 5 On Air och 7 Unik Ma kommer ner i andra spår först nu efter 700 meter. Ja, men detta är ju alltså frukten av ett uselt utgångsläge. Nu rör han fram och trycker till här och hoppas på att få överta. Robert Berg visar med all tydlighet
vet att jag har kört så pass hårt nu från nå ledningen så jag vill gärna ha lite draghjälp och släppa. Oj, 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 det här har kostat. Professorns idé, 9 Sandbergzon, finns placerad i fjärde ytter. Snöt utvändigt av ledaren 5 On Air. Andra ytter 6 Fuji. 1000 meter efter, oj, i underkant av 1.14. Och detta satt utav en häst som då har varit i nästa delen ute i spåren. Och det här kan väl bli tufft, eller vad säger du, Hanski? Jag tycker att travet stämmer lite illa åt för Unik Ma, men det här är en tuff häst som tränas av dansken Bondo som är verksam i Italien. Vad tycker du om Sunday Zone, Bengt-Erik? Ja, det var bra med fjärde utvändigt. Han fick igår när Stig H stötte bakifrån med 11 Schumacher och han får en rygg också här på Torbjörn Jansson. Det ser bra ut. Jag tycker ändå, grabbar uppe i kommentatorskytten, att det är fördel ledaren. Ja, men det har varit en väldigt häftig öppning. 7 Unik Ma, har hästen kvar spänsten i steget, tycker du, Thomas? Han har aldrig riktig spänst och det flyter aldrig 100%. Men det är ingenting som tyder på att han skulle galoppera i det här läget. Och krafter, ja, det tycks han faktiskt trots allt ha fortfarande. Men han förlorade senast på linjen och kan säkert göra det igen. Som andra 5 On Air, som tredje Turenib, som fjärde 4 Giso Frö kvar där i ryggen. Nummer 9 Sunday Zone som nu attackerar för egen kraft i fjärde spår. Men det är långt fram till ledande 7 Unik Ma som har greppet in på upploppet. Hon har fått gå en väldigt jobbig inledning av loppet. Ändå sticker hon undan här i början av upploppet. Örjan Kihlström toppar V75-ligan. Har vunnit 31 V75-lopp. Nu är han på väg mot V75-seger nummer 32. Vilken kanon det är 7 Unik Ma. Ja, han är verkligen duktig och det blir ju många längders ledning här och definitivt i rätt spår. Ledningsmoment nu. Där släpper bilen iväg hästarna. Joker Bricker kvick ut. Kan han hålla emot Trevalle Tibby? Det är Trevalle Tibby och Stig och Johansson som startar väldigt kvickt och väl är på väg att ta över täten från favoriten. Han är illa ute. Ja, men har fortfarande benen där och precis som vi har sett i andra lopp här idag så med en liten centimeter till godo så räddar Jakob Brick och Hans-Ove Sundberg den här situationen tack vare kurvan och förledningen. Schysst kört av Stig och H. Johansson. Ett Jakob Brick leder följd av 2 Mackenzie Vibb. Var med nöd och näppa försvara täten. Men nu kanske halva loppet är vunnet för nu får han strypa tempot ordentligt. Första halvet, oj, det har gått undan. 1.10,5. Ja, jag håller med dig. Halva loppet är vunnet men det återstår en besvärlig i andra halva för att en sån här öppning sätter sig alltid i benen. Men Jakob Brick har ju visat i sin comeback här att han är oerhört väl förberedd och det kan räcka igen. Stig och Johansson har flyttat ner sin häst i tredje invändigt. Först i andra spåren, nummer 8 Mint Online. Hästen som ger över 367 000 kronor. Nu får han strypa tempot ordentligt, hörru. Ja, och att nu min tornan efter en jobbig inledning på loppet har hamnat utanför är ju naturligtvis en fördel för Hans-Ove Sundberg som leder loppet. Kan han nu strypa tempot och ingen annan känner sig och manad att gå, ja då kan det ju vara en väldigt stor fördel för de två där framme. Han får strypa tempot 1.15,5, Hanske. Men ändå tufft tycker jag 1.15,5. De ger sig ut på sista rundan. Jag konstaterar att öppningen måste sitta i benen på ledaren. Jag tittar på tredje par utvändigt, 9 stillgitar. Knappt 12 000 på honom. Det är min vinnare just nu. Ser du något, Bengt-Erik? Ja, han ser väldigt bra ut, Åke Svanstedts häst. Han går nog ut i spåren nu också. 700 meter kvar. Varsågod, Göran. Ut på sista bortre långsidan utvändigt. Om ledaren har vi 5 Nestor Sund. Ingenting annat. Hästen som ägs av 3 Kroners förbundskapten Harden Nilsson. Nu är det galopp för 9 Stil Gitar. De är mitt på sista bortre långsidan. Hur ser det ut för favoriten, tycker du? Mycket bra. Han fick sänka tempot en aning. Och ja, det är han ser en aning märkt ut av den här hårda inledningen, men jag tycker de övriga ser inte speciellt kaxiga ut. Det kan bära hela vägen hem, men nu är det så att Hans-Ove Sundberg lutar sig framåt. Nu finns det inga extra växlar kvar. I spåren försöker 4 First Crown BN. Längre ut kommer även 8 Mint Online, hästen som ger över 367 000 kronor. Men Jocke Brick leder, kontrollerar fältet. Hans-Ove Sundberg manar på sin häst. Det luckar för 2 Mackenzie Vibb, men det är ledning för ett Jocke Brick. Man är trött, han är plågad av det tuffa utgångstempot. Långt ut kommer nu nummer 3 Valle Tippi för Stig och Johansson, även 4 First Crown BN sportar bra, men det är seger för favoriten 1 Joker Brick och Hans-Ove Sundberg.